Hej Per Bloggläsare, då är det dags för ett nytt fräscht videoinlägg. Och jag vet, det kom inte upp något videoinlägg förra veckan, men det var för att jag var så sjukt sjuk. Det var knappt så att jag visste om jag skulle gå ut i helgen, men det gick att ta sig ut och jag hade superkul. Så att nu kör vi igång med ett nytt videoinlägg och som ni ser så har jag min lilla, vet du det, pyjamas på mig. Och den är köpt på Harrods i London. Men nog pratar om det, nu kör vi helt enkelt igång. Dagens videoinlägg kommer handla om två produkter som är väldigt omtalade i sociala medier. Och det är nämligen Hairbells, shampoo och balsam. För er som inte vet så ska dessa två produkter öka din hårväxt. Den ska stimulera din hårväxt och öka att den växer fortare helt enkelt. Och jag var väldigt skeptisk i detta och jag har fått höra så mycket skit om att men det funkar inte och räknat inte med något resultat. Men det är så fel. Det funkar faktiskt riktigt bra och jag har en bild här. Som ni ser så är det en ganska grov utväxt och det var när jag var blond en gång i tiden. Det där kortet tog sig efter 2 veckor efter färgning och då hade jag använt den här, eller dessa produkter. Så att de funkar, det är så klart. Sen att jag har hört att de olika hårväxter och sådär. Jag har ganska snabb hårväxt i sig. Så det kan bero lite på det, beroende på hur snabbt man tar upp det. Men det funkar jättebra. Så jag skulle verkligen tipsa alla som vill ha flawless hair, ska absolut prova detta. De kostar ungefär runt 500, men det är så värt det tycker jag, för att det funkar verkligen. Även om folk kanske säger att men det gör det inte, men som jag sa, det ska du inte prova och det funkar för mig, så varför skulle det inte funka för dig? Nackdelen med dessa produkter är att de inte luktar så jättegott. Och det är inte så att man blir bara, oh my god, jag måste bara ha dem. Absolut inte, men de funkar och sen också, ska du ha dessa produkter så måste du nästan ha ditt originalhår. Du kan inte ha extension som jag har nail hair. Jag ska se om jag kan plocka fram någonting. Det är sådana som man dimmar i, ni vet sådana grisommar, jag vet inte om ni ser det. Men i alla fall, och ska man ha dessa, använda dessa så ska man ha sitt originalhår. Annars så blir det väldigt komplicerat. Och jag använder inte dessa produkter längre för att jag har som ni ser rött hår. Och det innebär att jag har typ 5-6 schampoflaskor, eller inte schampoflaskor men 5-6 hårprodukter i, som jag ska applicera under en och samma dusch. Inte samtidigt då, men ni fattar. Och det tar ungefär för mig 30-45 minuter att duscha. Så att ni förstår liksom att lägga till de här som ytterligare ska ligga i 5 minuter vardera. Egentligen står det typ 2-3-4 minuter på denna schampot och men jag hade i alla fall 5 minuter på den och 5 minuter på den. Och ni förstår att när jag hade blont hår så hade jag både silverbalsam, silverschampo och ett annat schampo där till. Så att lägga till dessa blev ju bara extra onödigt och mitt hår blev jättegult som ni kanske såg. För jag hade inte, jag kunde ta in mitt silverschampo. Så ska ni prova dessa produkter, vilket jag tycker, så bör ni ha ert originalhår. Och man kommer inte kanske se så jättesnygg ut, men ni får resultat och det är väl egentligen det som räknas. Då hoppas jag att ni blir jätteglada för detta videoinlägget och take care about each other. Men främst, ta hand om er själva. Och jag hoppas min röst är lite mer någorlunda återställd tills nästa gång jag gör detta. Och så får ni ha det så bra och ta hand om er själva, som sagt.